När vi går in på lite övriga utrustning om det här med bindningar och plattor och lifters mellan bindning och plattor så är det kanske när man kommer upp i lite grann U14, U16 men framförallt när man blir junioråkare när man går upp i längd på skidorna och då blir också radien längre. Och det stora steget är ju då från U16 till junioråkare. Då blir ju plötsligt radien 30 meter och det kan för många upplevas som väldigt, väldigt slitsamt att få runt skidorna. Men även om man kanske är U14 och går upp mot 20 meter, 23 meters radie på storslalomskidorna. Då kan man ju få lite hjälp att få tag i framändan på skidorna genom att kanske sätta några millimeters plattor mellan bindningen och skidan eller plattan på skidan just för att lyfta tårna lite grann. Vissa plattor medger också att man kanske flyttar hela bindningen. Det finns färdiga hål i många plattor idag och då kanske man kan flytta bindningen ett eller två hål framåt på skidan just för att komma fram och känna att man får tag på framändan på skidan.